Lär oss ett avstånd. Ha ha ha!
Nej. Grisen, eller? Ja. Ja. Han hängde i kinden. Nej, men den hängde ju på honom. Ja. Du vet, ett ärr i det ansiktet, det gör ju verkligen kul. Thank you.
Huh?
Mm. Jag vet inte, han har varit i kullen 4-5 gånger nu är kullsprungen på dem. Det är sällan han är nära. Hey!
Nej, kom här! Pekka! Kom här nu! Kom här! Kom här då! Du, nej! Kom här! Kom här! Kom hit, säger jag! Huh?